du. Grattis, Amanda. Så mycket. Och det var ju så nervöst, ni var bara tre kvar. Mm. Hur kändes det? Det var bara tre kvar som ska sitta och vänta på ett besked. Det är jättenervöst. Ja. Jättejobbigt, ja. Verkligen. Men det gick ju bra. Ja. Nu är du ett steg närmare den där fantastiskt stora idolfinalen i Globen i december. Och du har fått säga trevligt med lite göteborgare här i studion också. Vi kom fram till det förut. Ja, det är gött. Vi ska prata lite mer om hur det är att befinna sig i miljoner svenskars vardagsrum varje vecka, som du faktiskt gör just nu. Mm. Men först ska vi titta lite i backspegeln. Okej, ja. Spännande. Jag hade verkligen inte sett det. Men det var ju jättefint. Ja, det var kul. Det var roligt att se. Och när var det? Det var en skolavslutning, så det Ja, precis. Det måste ju varit 8-9 där kanske. Mm. Men jag så modigt. Tack. Ja, men jag har verkligen tagit alla tillfällen som har varit nära mig och få sjunga. Verkligen. Mm. Men det där hade inte jag sett. Men du, hur var det då att stå på scen? För att jag vet att det var inte helt lätt heller. Mm. Var kompisar som, var det avundsjuka eller hur var det? Jag vet inte. Jag vet flera gånger att personer har suttit och skrattat när jag har sjungit. Och jag kände mig osäker ibland inför att gå upp på scen. Alltså skolavslutningar är ju det som har varit aktuellt för mig då. Men det var väldigt stort då, absolut. Så att, ja, men det var inte lätt varje gång. Det var det jag såg fram emot egentligen. Under hela året eller de terminerna som gick att snart var det skolavslutning och då skulle jag kunna få sjunga och uppträda. Och, så det är verkligen det jag har brunnit för hela tiden. Mm. Men du måste ju ändå vara ganska trygg i dig själv som har vågat ställa dig upp på alla de där avslutningarna. Men jag tror att det har varit så viktigt för mig också. Så någonstans så är det ju en trygghet. Men vissa gånger när jag har gått upp och uppträtt så har jag varit osäker också. Men det är liksom att jag har vågat pusha mig själv. För jag vet att det känns så bra efteråt att ha gjort det. Mm. Och det känns väldigt utvecklande varje gång. Hur känns det precis innan då? Då är det väldigt nervöst. Mm. Det är lite blackout moment faktiskt. Det är det så? Ja. Vad tänker du då? Jag försöker bara fokusera och koncentrera mig på att slappna av. Mm. Så att jag liksom kan vara öppen när jag står på scen. Men det är väldigt svårt. Det är mycket tankar som går i huvudet. Och speciellt nu när jag ska uppträda och ha risk att åka ut från det jag vill göra. Liksom. Mm. Så ja, men det är verkligen mycket tankar som jag försöker att sålla bort för att koncentrera mig. Hur har du jobbat då med självkänslan och sådär? Ändå blir den självsäkra person på scen vi ser idag. Tack. Jo, nej, men det har varit ett arbete dels för mig själv. Så jag har fått hjälp av andra. Jag var väldigt osäker i vissa situationer när jag var yngre. Och vilka kunde vara situationer? Väldigt, men i situationer när jag skulle prestera. Jag kunde vara väldigt, väldigt självkritisk. Och till exempel om personer skrattar så blev jag väldigt sårad. Och det skapade liksom en osäkerhet hos mig. Vilket inte är så konstigt på ett sätt. Men samtidigt så är det någonting jag inte vill ha i mitt liv. Speciellt när jag vill jobba med det jag vill göra. Men så jag har fått jobba mycket själv också och hitta ett sätt att inte vara för kritisk utan att försöka stötta mig själv. Ändå så ger du dig in i detta, tänker jag, där du ju förstås också får mycket kritik. Dels direkt från juryn ibland får man det. De sa lite där nu i fredags att du måste hålla dig till din stil. Och förstås också mycket kommentarer på nätet och liknande. Ja. Hur hanterar du det? Nej, men jag har känt mig väldigt trygg inför att gå in i den här tävlingen. Det är någonting som jag har försökt jobba med sen jag var yngre. Och jag har känt mig redo, just när jag har gått in i tävlingen, att jag är trygg i mig själv och vet var jag står. Mm. Och då känns det lite enklare att dels ta emot en kritik som jag bara ska låta rinna av mig. Men också att ta in konstruktiv kritik som jag fick till exempel av juryn i fredags. Mm. Jag är mer öppen för det när jag är trygg i jag ska göra såklart. Mm. Sen så fick du ett smeknamn också av juryn på din audition och vi tar och kollar hur det ser ut. Jag sjunger dels pop, men sen så lyssnar jag väldigt mycket på soul och på hiphop. Så jag vill göra pop influerad av hiphop egentligen. Och rap. Kan du rappa? Jag tycker det. Då vill jag höra det också. Vill du höra det? Ja, absolut. Varsågod.
Sexy senorita, you feel my aura. Jump out a new remora. Get in my flat and saucer. Soak into your sweater. Say you'll be here soon. Sooner the better. R.I.P. to a new girl you used to see. Her days are over. Baby, she's over. I'm ready for you. Alltså jag gillar din personlighet. Det stora fördelen med det här är att den långa resan som väntar i sådana fall Idol betyder att det är en stor tillgång att ha den här inställningen till alltihopa. Jag gillar Barbie Goes Ghetto. Ja. Men du är liksom, det är så här 1,70 attityd, 18 bast, jättekul, konstig, lite weird. Jag tror att du kan utvecklas en del. Så frågan är, kommer hon göra det till slut och det kan hon ta med fan göra det, tycker jag. Ja, men det tror jag. Nej, det är glad. Är det så jobbigt att se sig själv där fortfarande? Ja, men det är klart. Det är jätte... Ja, det blir lite overkligt och lite skumt liksom. Mm. Och Ghetto Barbie då? Hur känns det? Men jag tyckte det var fint. Alltså jag uppskattar att få ett smeknamn. Ja. Alltså jag tar det som en komplimang. Ja. Det är du och Lady Gaga några till, eller hur? Ja, kanske. Nej, men jag blev jättesmickrad att jag fick ett smeknamn. Mm. Det är inte mitt artistnamn liksom. Och så länge det är så känns det jättebra. Mm. Och vad är planen nu, eller rätt sagt, vad är drömmen? Berätta. Ja, men absolut. Drömmen nu är att jag får fortsätta stå på scen. Mm. Som jag får göra nu varje fredag. Mm. Och så tar du till finalen. Precis, tar mig till finalen och efter det... Vad händer sen? Få jobba med detta, få satsa på detta och få stå på scen som yrke utanför Idol, såklart. Mm. Det är det som är mitt mål med hela den här resan. För du tog studenten nu i våras ju. Mm, precis. Snacka om att du lever drömmen just nu. Ja, det gick fort. Mm. Men det är kul. Mm. Ta vara på den. Tack. Och lycka till. Vi håller tummarna, Amanda. Och nu så ska vi prata lite väder, Angelica. Hej. Ja, hej. Berätta. Ja, vad är som det vi har sett, som har hänt? Ja, i de här nyhetsinslagen vi har sett så har vi ju att det är en tyfon som har gått in över norra Filippinerna. Så gick in lokal tid nu strax efter midnatt i natt då. Och ja, det blåser riktigt kraftiga vindar. När den här gick in så är den kategoriserad som en klass 4, en stark klass 4. Man har alltså en...